Hej på er! Idag tänkte jag att ni ska få hänga med mig på en eftermiddag när vi ska höstmysa lite. Nu på eftermiddagen så har Brandon tagit tjejerna och stuckit till deras farmor. Så jag ska få fixa och dona lite här själv. Vi ska städa lite, ställa fram några såna här små pumpor och lite dekorationer. Och sen tänkte jag att vi ska laga en god soppa, lite så här höstsoppa. Men först så ska vi ta och göra en kopp te och slå på någon mysig film på TV. Det blir ett riktigt mysigt höstchai-te med pumpkin spice smak. Sen så kör jag i en skvätt mjölk och den här pumpkin pie spice kryddan som är en blandning på kanel, ingefära, muskotnöt och allkrydda. Hocus Pocus är min absoluta favorit Halloween-film, så självklart slår vi på den när vi ska börja vårt höstmys här. Sen sätter vi igång och börjar städa. Och jag kommer inte göra någon stor städning här utan bara liksom plocka undan lite, torka av här och där. Jag dammsög jättesnabbt bara för att fräscha till lite innan vi börjar ställa fram massa höstdekorationer. Den här fina höstbuketten har seriöst stått sig i över 2 veckor nu. Det här spegelbordet som vi har i vardagsrummet är jättefint, men det är inte att rekommendera när man har små barn. Jag vet inte hur många gånger per dag jag torkar av här. Jag är absolut mer för juldekorationer, men lite höstdekorationer har vi samlat på oss under de här åren vi har bott här. Den här träpumpan med Els fotavtryck gjorde vi när hon var bebis och vi ska försöka hitta något liknande och göra Emilias fotavtryck i år. Vi kör på oömtåliga dekorationer i tyg, trä och metall där barnen kan komma åt. Och sen så kör vi alla såna här glasdekorationer, ljuslyktor, små pumpor och sånt där. Liksom högre upp så att de inte kan komma åt det och ta sönder och göra illa sig. Thank you.
Här har jag fortfarande ett sommarljus, så det är någonting som jag måste köpa, ett riktigt mysigt höstljus. Vi har också en sån här värmare som smälter vaxkuber. Och där hade jag faktiskt kvar en doft från förra hösten som gör att hela huset luktar äppelpaj. Så mysigt. Vi tjuvstartar också med lite Halloween-dekorationer i hallen. Och ni ska få se Els reaktion när hon kom hem och såg de här Halloween-dekorationerna. Hon fullkomligt älskar Halloween. Jag vet inte var det kommer ifrån, men hon tycker att det är jättekul. Det ser alltid så hemtrevligt ut med en skål frukt i köket. Äpplen och päron blev det här. Nu ska vi sätta igång med soppan och idag kommer jag laga en potatis, broccoli och ostsoppa. Jag länkar receptet här nedanför, men det vi kommer göra först är att hacka lök och potatis. Vi låter potatis och lök koka i kycklingbuljong och medan det kokar så förbereder jag min ost- och mjölblandning som vi ska tillsätta lite senare. Ungefär här ringde Brandon och sa att de var på väg hem. Så jag tog lite paus i matlagandet för att hjälpa till och natta tjejerna. Kom in. Hej. Go. Var det kul? Spooky! Du tar inte på ljusen. Wow! Åter till matlagningen. Nu har jag slängt i broccoli och mjölk och låter soppan fortsätta koka några minuter. Och till sist låter vi osten smälta ner i soppan och vi skär upp lite gott bröd som vi kan äta med våran soppa. Thank you.
vanligtvis äter vi alltid middag tillsammans, hela familjen. Men det blev lite sent den här kvällen, så Brandon köpte med sig chicken tenders som Elle fick äta innan hon gick och la sig. Jag toppar soppan med lite extra ost och såna här baconbitar. Soppan blev supergod och Brandon sa faktiskt till och med att det här är en av hans nya favoritsoppor. Så den kommer vi nog laga igen. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses snart igen. Puss och kram!